Ja, känner du redo så? Jag känner mig redo, eller liksom så redo man blir. Jag är ju Så alltid... redo man kan bli när man hälsar på Nordmark-podd, men det ska nog gå bra. Jonna Li, Ja. underbart att äntligen få ha det här. Jag har försökt få med dig i år. Gud, vilken ära att du säger så. Ja, men det är jättekul att vara här. Ja, men jag har inte varit så stor på intervjuer överhuvudtaget. Nej, men jag tänkte att vi ska prata om det. Det kan ju också vara en otrolig USP att inte liksom... Förlåt. Jag har hört det här. Kan du berätta vad det är för någonting? USP. Ja, men ett litet riktmärke av det man är. Om man väljer i ditt fall då att men du vill inte göra intervjuer och då har du kanske valt att inte göra det. Och då, alltså, det tänker jag med allting, att få bestämma över sin egen konst och bestämma hur man vill att den ska vara och göra det man mår bra av. Och, det finns ju också någon du har ju en mystik runt omkring dig, tror jag, som många upplever. Av den anledningen att du inte har gjort så många intervjuer. Tänk som det kan vara. Ja, men alltså, jag gillar ju egentligen att prata med folk som är intresserade av det kreativa liksom. Så att jag tycker att det kan vara väldigt kul att snacka med. Men man vet ju aldrig vad man får innan. Och sen dessutom så tror jag att förfrågningar till mig, de brukar liksom hamna, det brukar vara sällan som det funkar i formatet. Det jag håller på med, så känner jag alltid att men det här kommer bara bli att man pratar om någonting helt orelaterat liksom. Så då gillar jag att avböja liksom. Men det är inte som att jag har så jävla många requests heller, så att jag bara sitter och liksom tackar nej till. Det är mer så här, man fokar på det man gör och så dyker upp grejer och så känner man men det här är ingen bra timing eller så att, men jag har tänkt, hit vill jag ju komma och du är ju jättebra musiker. Jag har ju stött på det i olika sammanhang. Men det har vi gjort faktiskt många gånger. Men och än en gång, välkommen till Nordmark-podd. Jag glömde ju säga det. Tack. En ära att få ha det här, Jonna. Tack snälla. Jag tror jag måste bara höja den här lite grann. John, hoppas inte jag prasslar. Nej, det är ingen fara. Är det bra det? Jag kom på prasseltröja. Ja, men du har ju precis släppt 2 singlar. Nej, snart. Nej, snart. Förlåt, men jag har haft äran att få tjuvlyssna. Fantastiskt. Tack. Jättebra. När det här kommer så har de släppt. Ja. Men berätta lite mer. Vad är det här inför kommande album då säkert såklart? Eller liksom, är det liksom en liten upptrappning till någonting större? Ja, alltså det är en one-off release skulle jag säga. Jag håller på att jobba, jag och Claes Björklund, min ständiga partner och kollega. Han och jag, vi jobbar på lite grejer. Men det här var liksom som en egen release, den är liksom lite annorlunda än det vi har gjort innan. Och så kändes det kul att göra någonting nu, liksom fram till sommaren. Den har ju ett visst tema, liksom. Titeln känns som den passar i den här säsongen. Men den är också väldigt personlig. Så att den passar inte in i vad jag jobbar med just nu. Så jag får se vad det blir, om det hör ihop med något sen. Men jag tror inte det faktiskt. Alltså, jag tänkte på det för att du har ju liksom båda dina personer, vad säger man? Personor. I am I, who am I? Så är det rätt. Ja. Och Jonna Li. Finns det ibland en tydlig distinktion så, men det här, eller tvärtom, att det ibland kan vara luddigt så du inte vet vilket projekt som är hemma i vad. Alltså det börjar bli luddigare, men från början så var det så här att I am var jag och Claes och John Strand som är filmfotograf, och så hade vi några fler visuella kollegor som vi jobbar med. Robin Kempe Bergman, Augustin Moreau. Vi hade det I am som ett projekt. Och det var ett gruppsamarbete i högsta grad. Men jag har ju varit den drivande motorn i liksom det hela, så att säga. Och från början var det mitt sidoprojekt till min solokarriär som jag hade innan I am. Som var jag som en gitarrspelande sångerska. Och då jobbade jag också med Claes. Så att sen när vi gjorde I am så blev det väldigt tungrot för mig att
varje gång vi skulle göra ett projekt, det krävdes enormt mycket. Alltså det är ju så att vara liksom ledare för en grupp. Då behöver man ju engagera folk och man måste peppa folk och man måste ha en tydlig vision så att alla drar åt samma håll. Och sen efter ett tag så kände jag att jag blev trött och jag varit också sjuk. Jag har haft problem med hälsa ganska länge. Så då bestämde jag mig för att jag gör några sologrejer där jag inte behöver ta hänsyn så mycket liksom, till något större, utan man kan släppa saker som man själv kanske känner att ja, men det här är bra, men jag behöver inte stå till svars för alla jag jobbar med. Ja, men det där tycker jag, det är ju det svåraste som finns när man gör saker själv också, för att man vill ju också, det finns ju inget bättre än att bjuda in till samarbeten av den anledningen att det dels är mycket roligare. Men någonstans så kommer man också till den punkten när man måste vara ändå den som tar besluten. Och där har man väl satt sig, jag har ju kommit från bandvärlden från början, men jag har ju liksom mer och mer jobbat in i att vara mer och mer själv. För att jag gillar att bestämma. Ja, så är det. men det där är en svår del att hitta den där balansen som gör att det också funkar så att man inte verkligen liksom blir sjuk av det. För att det kan ju, om man har ett visst mått av envishet men också ett mått av maniskhet som åtminstone jag har, då är det lätt att det blir för mycket i vissa under vissa tider. Och när man då kommer ur de tiderna, när man har jobbat så mycket, då blir det en otrolig tomhet och någon slags vallgrav som man måste ta sig upp. Ja, men då är det ju bra, jag menar Claes känner jag ju, han är ju också väldigt, han kan man ju lita på, han är ju fruktansvärt begåvad. Han är ju sjukt, han är ju liksom fantastiskt duktig på så många sätt. Och han och jag har ett samarbete där liksom det funkar så bra. Vi har ju vuxit ihop, vi har känt varandra i 20 år liksom. Från början så var det inte alls på det sättet. Då var ju, jag kom från en helt annan värld och liksom, han hade hållit på som musiker professionellt mycket längre. Men där är det ju också den här grejen att när peppen finns hos alla och man har råd, alltså det kostar ju tid, hälsa, pengar att hålla på som vi gör. Det är ju liksom inte så här att man blir svinrik liksom. Så då, när den peppen finns hos alla, då är ju det magiskt att ha en grupp. Men när det är tuffa tider för alla och man måste vara den som motiverar liksom, nu ska vi fan göra det här. Och man kanske inte har någon faktiskt riktigt god anledning till det. då är det lätt, liksom, där kände jag att det var skönt att faktiskt, men nu behöver jag inte stå till svars, den gör lite egna grejer. Och sen så fick det vara Claes och jag som skrev massa låtar ibland ändå, för att det är kul att skriva musik. Men då var det inte det här, okej, nu ska vi göra en audiovisuell serie igen. Vi hade gjort 3 vid det laget, utan det var mer att okej, vi testar andra format. Kanske inte vi gör något visuellt material just nu. Och det var väldigt skönt. Sen så saknar man ju grupparbetet ibland och då så blir det mer och mer av det. Så att men jag känner att jag kan laborera lite mera. Men det där tycker jag, det är ju någonting som är, det gäller att hitta sina allierare. För det, som du säger, ibland är det ju dessutom tufft och det är svårt att kanske få en ekonomisk bäring i vissa saker. Men när jag tänker på dig så får jag för mig att du hela tiden jobbar med någonting. Alltså det är liksom att du har ändå släppt otroligt mycket musik. Ja. Och jag vet ju hur jobbigt, men alltså hur lång tid det kan ta att färdigställa album och framförallt också konceptualisera det. Det gäller att hitta det där elementet som gör att man, vilket jag antar att du har, men att när det är så mycket upp och ner och hitta det där som gör att man liksom hela tiden kan ta sig framåt även när man når motgångar och när man når problematik så här. Du behöver inte svara vad du hade för sjukdom, men hur om man får fråga hur du tog dig ur den eller hur kontra jobbet? Men jag har en autoimmun sjukdom som jag har haft länge nu, eller 6 år tror jag det är. Och den är jag väl liksom lite fast med. Och det gjorde ju mig väldigt så fysiskt sjuk, men framförallt så har det varit liksom den mentala hälsan som jag kämpar med. Och
jag tror att under lång tid så var det normaliserat för mig också att men, så här mår man när man jobbar med det vi gör. Det vill säga man pushar sig själv väldigt hårt, man är konstig, man har ju liksom en roll som artist som inte alls är sund för någon egentligen, ska jag säga. Alltså att lyfta upp sig själv, att liksom bjuda ut sig själv och liksom, nu får ni tycka och tänka. Och nu lever ju alla i den verkligheten lite varje dag med sociala medier och annat, så att då får de känna på och tänka. Men de jävlarna! Nej, men jag tror att alltså, jag fick för 2 år sedan här nu så gick jag liksom igenom en psykiatrisk behandling som var väldigt intensiv, och där någonstans blev det lite mer så här verkligt så här, okej, men det här är ju, man måste ta ansvar för. Man kan inte bara hålla på och pusha och jobba liksom, utan jag försöker lära känna mig nu så här, vart går gränsen? När börjar jag behöva sakta ner? Och det är fan svårt. Det är otroligt svårt. Ja. Alltså jag tycker det där är väldigt, jag är väldigt otroligt givande att prata med dig om det. För det är inte alla som har känt det heller. När man är på bristningsgränsen. Och jag skulle vilja säga att ibland så mår jag som bäst när jag är på bristningsgränsen. Ja. När det är så pass mycket så att jag är så otroligt effektiv. Och när det blir lite mindre då blir jag mer stressad. Ja. Då får jag tillbaka den så här gamla, som jag brukar kalla för postångesten. Att jag ser hur posten ligger liksom och stirrar på mig, antingen i mejlen eller på kylen. Ja. Och att helt plötsligt att posta ett brev kan bli ett otroligt hinder. Men att gå till studion är alltid någonting som är lätt, fast på sidan av det här lilla universumet här så fortsätter även det vanliga livet. Ja. Och de parallella världarna kan jag tycka ibland är svåra att få ihop. Ja. Och det gäller att hitta den balansen, den är så svår. Alltså, jag har inte lärt mig den än, utan det är som årstider. Ibland så funkar det superbra och ibland är det bara total chaos. Precis. Ja, men så är det verkligen. Alltså, det är 2 olika världar lite grann. Men nu tycker jag så här med covid och allt det här pandemilivet som alla har levt, så tror jag man har fått känna mer på hur det är att ha mer ett liv. Alltså man har ju fått infoga sitt proffsliv i sitt vanliga liv. Och säkert alla som inte jobbar med musik också har väl gjort ungefär likadant. Att man har så här, dels har jag ju varit hemma mycket mer, men mycket turnéer varit inställda och så, men efter det, när man visste att okej, men live blir det inte på ett bra tag. Då har det ju, alltså takten har ju varit lägre. Det har varit lättare att reglera. Men nu skulle jag nog säga att jag är lite så här på gränsen precis just nu. Där jag också så här, jag gick in i den här enskilda singeln så mycket. Så att det blev liksom 2 videos till en låt. Och liksom, för att alltså, grejen är, när man har en vision om något som känns så tydligt, då är det så lätt och kul. För alla som jobbar med det, att skapa det. Ja, verkligen. Det här måste vi göra. Liksom. Jo. Ja, jag vet. Det är ju, det finns ju inget lätt. Ja, det är när det är lätt, när man vet när det är tydligt, då är det ju enklare. Jag är klar med mitt album som ska komma i höst. Och då frågar min flickvän mig så här, men vad kan du liksom mer förklara varje känsla om liksom hela albumet? Jag bara, ja, det kan jag göra. Men jag ska inte behöva göra det, tycker jag ibland. Jag blir sur, du vet. För det är bara så här, ja, fast den är ju självklar för mig. Men jag älskar själv konst som inte är, alltså det visuella är en grej. Men jag menar, jag kommer ju garanterat, eller inte garanterat, men jag tolkar ju din låt kanske på ett annorlunda sätt än vad du har gjort när du skrev den. Det är det som jag tycker är så underbart med musik som konstform. Man behöver inte skriva folk på näsan. Men man kan ändå vara otroligt konceptuell. Och det kan jag tycka är frustrerande ibland. Jaha, när man säger, fan, ska det behöva finnas så mycket svar på allt, på våra liv och på hur man vill uttrycka sig. Det är ju, halva grejen är ju att man inte vet. Ja, att man får fylla i själv. Man får fylla i själv. Ja. Som man gillade när man lekte när man var kid. Alltså så här,
så fort någon kommer med regler så blir det ju ganska trist. Ja men verkligen, jag håller helt med om det. Jag blir galen. Jag hör för tydliga texter. Framförallt jag är otroligt textnörd. Det har alltid varit. Liksom, inte så att jag sitter och vänder mig ut och in själv. Jag skulle säga att jag är nog mer kritisk mot andra. Alltid väldigt älskvärd. Kolla på min text, alltså det är inte bra. Men den där, ja. Nej, men när man hör, jag tror framförallt då liksom när man inte är i ett jättekommersiellt format utan man håller sig lite som jag skulle säga att jag gör på utkanten av poppen, så blir det liksom det är extremt svårt tycker jag att njuta av. Det är få som får till det där. Att säga någonting som träffar an och som inte känns banalt samtidigt. För att det finns ju någon typ av idé om att det måste vara lite banalt för att människor ska kunna relatera. Eller att det ska bli till exempel en hit liksom, om man jobbar i den typen av värld. Det där är klurigt men jag uppskattar verkligen när det får vara abstrakt. Ja, men verkligen. Jag tycker att musik är så pass, för mig är det är min lilla snuttefilt. Ja. Så att se musik för vad det är som konst, det är det enda som finns för mig. Jag kan gilla väldigt lättsmält musik också. Men jag tycker också att det måste finnas en vision och en ambition av att inte kör med någon slags latkorveri och bara humpa ur sig banaliteter. Ja. Men alltså det är ju klart beroende på vilket intresse man har och sådär också, men kan du känna ibland, för så känner jag nämligen när man lyssnar på musik, ibland tänker så här: ja, alltså det här älskar jag, men om jag ser på den musiken som jag själv älskar så kan jag ibland känna mig ganska ensam. För att det som gemene man älskar tycker inte jag om. Ja. Alltså det kan nästan vara allt från humor till musik. Alltså för mig, jag vill ha konst som kräver lite av mig. Så har det varit sedan jag var liten, tror jag. Man har fått. Jag skulle bara vilja att om folk bara liksom om man bara gav folk lite spadar så de fick gräva lite grann, så skulle de hitta så mycket skatter där. Ja, men så det tror jag verkligen stämmer. Liksom, att, alltså, jag kommer ihåg liksom, när man var yngre, jag bodde på landet, det fanns radion. Och det som spelades där, det var det man hörde. Och sen hade mamman lite vinylskivor. Och det var alla möjliga grejer. Bruce Springsteen till Chaka Khan till. Och man spelade det som fanns. Och så, jag vet att jag önskade mig Roxette när jag var 8 år. Och så fick jag New Kids on... Nej, jag önskade mig New Kids on the Block och fick Roxette. Så var det. Och jag var så besviken. Vad är det här? Och sen så lyssnade jag på den tills jag älskade den. Och bara, men det här. Jag kan alla låtar från Joyride. Och det var magiskt. Jag vet. Det var ju att gräva. Jag åker nu för exakt samma sak, fast det var med Whitesnake. Jag berättade det här förr. Jag köpte den bara för att jag tyckte omslaget så ball ut. Och sen så när jag lyssnade bara, herregud, det här är så dåligt. Det är liksom Beatles är mycket, mycket fetare än det här. Det här är helt värdelöst. Och så hade jag liksom bränt min veckopeng eller månadspeng på det där. Ja. Och då sa min mamma, men lyssna på den minst 6 gånger så kommer du börja gilla den. Och så bara, okej. Så sakta men säkert så började jag gilla den. Tyvärr håller den inte fortfarande idag. Det var ett barns lynne som gillade den då. Men vissa saker som man gillade till och med när man var kid gillar man ju fortfarande. Ja, så är det. Så är det ju. Men det var ju att gräva fast i en väldigt ung ålder. Och sen så nu är liksom att gräva, jag menar om jag spelar grejer för min pappa så han älskar melodier och alla dess slag. Han har jättebra smak tycker jag. Men han exponeras kanske inte för saker som jag tycker är bra. Och så, jag tycker alltid att han lyssnar med ett öppet sinne liksom. Så att det är klurigt. Det finns väldigt få kanaler och särskilt så är det som, är man lite subkulturell så finns det inga kanaler som når gemene man förutom Spotify där det krävs av dem själva att hitta via namn liksom. Men jag tänkte på din musik, den är, jag menar, på tal om subkulturell så, men jag menar den är ju, du har ju ändå liksom, jag skulle säga för dig går det ju bra. Du har ju liksom, du har ju ändå gjort så mycket album och det känns som att du har en fanbase som är också liksom trogen din musik. Ja, jag är väldigt lyckligt lottad med att de är investerade liksom i det jag gör. Ja.
Det är så jäkla, det är ju asmäktigt. Ja. Det finns, jag menar att det finns några, så här, jag menar subkulturgenren som har det. Till exempel black metal-genren har sina följare för att de är så trogna. Att jag tror att om man kommer i en viss del som uppfattas av en viss sorts människor så följer de en. Forever, typ. Ja, alltså jag tror många som följer mig har liksom genomgått en väldigt sån personlig utveckling av olika slag. Det finns ju en resa som jag har gjort liksom från singer-songwriter som jag låg på ett annat bolag till att starta mitt egna. Och där byta inriktning ganska rejält. Och där har de liksom följt med i den. Och det visuella har ju liksom berättat den här historien också. Så att vi har väl varit ganska transparent med allting egentligen som hör till mitt kreativa skapande. Kanske inte så mycket med min privata person. Men de är liksom med i den här. Och alltså många som följer mig har ju hängt med från början. Och har liksom också blivit 10 år äldre nu. Och vilket det är fantastiskt att kunna ha det. Men ja, sen är det ju liksom någonting man får jobba hårt på. Att så här, släppa saker som engagerar. Och framförallt då engagera en själv. För att annars blir det ju inget kul för någon. Jag vill aldrig vara där. Då jobbar jag hellre som typ trädgårdsmästare eller något. Det skulle vara perfekt för mig. Eller typ jobba på en bondgård eller någonting. Ta hand om djur. Än att göra skitmusik så att säga. Ja, men det där är ju... jag känner exakt likadant. Det är ju, man kommer också till en punkt någonstans i livet när man gör ett val. När man tänker så här, vad är det jag vill göra med det här? För jag menar, om man gjorde musik bara för att man på något sätt skulle vilja bli känd och tjäna pengar, då hade det varit något annat yrke, då hade gjort något annat. Det är ju det här totala nidet av att behöva skriva och vara i det tillståndet. Tillståndet, ja. Det där är ju det är ju exakt det som podden handlar om, till exempel. Att vad är det? Det här kreativa tillståndet som är så jäkla flyktigt men som också kostar på, men som är det finaste som finns. Det är det. Jag har så svårt att tänka mig ibland att det någon gång skulle försvinna. Men det är klart det kan göra det. Men jag har svårt att tänka mig det här. Är det något som du har tänkt på? Vad händer den dagen om jag inte skulle liksom tycka att det var värt det längre? Ja, men alltså det är ju det som är grejen. Att jag har haft en extremt starkt behov. Och jag har det fortfarande. Men jag hade sviktande motivation och jag kan ha det. Det började väl liksom när man blev alldeles utjobbad och man kände liksom att det finns inget forum där jag liksom passar in med det jag gör. Alltså för att om man ser i Sverige här, jag bor här och har verkat här i liksom hela mitt liv. Jag har aldrig egentligen i min karriär bott någon annanstans. Men jag har spelat och haft min publik utomlands ändå på grund av internet. Det funkar på det sättet. Men här är jag ju i stort sett, alltså i min värld, lite osynlig så att säga. Att man är liksom, folk är medvetna om vad man gör, men det är lite flummigt, lite så här. Och det sliter ganska mycket på mig ibland. Bland annat tillsammans med att man jobbar väldigt hårt. Så att, ja, då har jag känt i stunder att den här magin i det här tillståndet, att jag kan liksom, det kan komma så här nyktra tankar och tränga sig på i det. Och det är det värsta för mig som kan hända. Liksom. Jag vet, de ska man bara mota bort. Ja, för att det är liksom, som banken ringer när man har sex. Liksom. Alltså det är inte bra. Så att ja, det är något som jag har kämpat med. Och då har jag valt att inte låta det liksom, alltså då har jag stängt av skapandet istället. Och bara, nej, nu får det vara. Tills det känns som att man har lust. Samtidigt är jag ju en som tror på att ska man göra någonting så lär man bara göra det. För det är något som jag går alltid ner och jobbar även om jag inte känner liksom, normalt sett. Lite som att vissa grejer måste man bara göra. Måste duscha. Man måste ibland betala räkningar. Måste betala räkningar. Och man lär ju bara liksom skriva ibland. Sen kanske inte blir så himla bra. Nej. Då får man väl låta det vara där då. Ingen behöver höra det. Ja, men det är precis. Det där har jag blivit, tycker jag, att jag har blivit snällare mot mig själv genom åren.
Att det är okej om det blir värdelöst. Ja. Ett tag. Det är, Bra. det är lugnt. Ja. Och för sen så kommer en stund när man tycker att man är ganska duktig ändå. Så här. Ja. Men att hitta den där... Att ta sig ur dem där när man tycker att det känns segt och svårt. Alltså än en gång, när jag känner så, det är då jag känner mig som mest ensam också. Ja. Så jag bara, jag gör ju nu någonting för någon som inte vill lyssna. Ja. Alltså, jag försöker liksom leda den här blinda personen här på den här på det här balansnöret. Ja. Fast jag säger liksom att det är där, fast det är egentligen där. Ja, men exakt. Att det känns så här otroligt ensamt. Det är svårt att förklara hur det där är. Mm. Men samtidigt så tror jag att det är också det man ibland ska känna. Ja. För att man ska bara köra utan att tänka på vad andra tycker. Ja, liksom. och det måste ju vara lite obekvämt tror jag ibland. För jag tror att man kan bli lite förblindad av den här feelingen som man kan få när det känns hur bra som helst. För att det är ju en härlig, alltså måste jag säga liksom, när man skriver, det finns lite olika tillstånd. Det finns den när man gör klart, men det här blir ganska bra. Man känner inte mer eller mindre, men det blir bra. Och så finns det den här där det gör sig självt och man vet att det är fantastiskt bra. Och det är ju ett väldigt sårbart tillstånd att vara i. För vad betyder det? Och för vem? Och liksom, men för en själv. Jag vet. Och det är värdefullt. Ja. Och så finns det de stunderna där det bara suger. Och man vet att det är ingen idé att jag fortsätter. Men man lär ändå bara göra klart det. Men hur, när du känner att det är så helt värdelöst för dig då? För då går jag hem. Och så tänker jag att nu för förr satt jag bara och led genom hela dagen. Och bara, men jag ska ändå göra det här, för så tycker jag det var sämst. Och så blir jag surare och så mår jag skitdåligt. Ja. Och så går jag hem och har tagit med mig den där känslan. Men nu bryter jag där. Alltså jag jobbar ju också jämt. Men när det känns helt sämst, då tar jag en paus eller så går jag hem. Och så försöker jag, för då brukar det liksom, det är som att liksom lösa upp någon slags knut. Det är liksom, man vet ju att man kan. Det är så konstigt att man ibland kan och inte ibland. Det är bara, men det är ju så himla emotionellt baserat. Så jag tänker liksom att man sätter väldigt hård press på sig själv. Att man tänker sig en människa som inte håller på med något kreativt. Så om man ska basera sin prestation på hur man mår hela tiden så blir det ju jobbigt. och så jag brukar liksom, om det låter, om jag känner direkt så här att det är lökvarning så att säga. Men alltså det här. Då jobbar jag inte vidare, men då bestämmer jag det skittidigt. Och så gör jag något helt annat som liksom motgift till den här lökvarningen. Och så hoppas jag på det bästa. Och sen så kan det ju som bara, men då, så länge det blev något, och det måste ju inte vara en versrefräng och ett stickor, utan det kan ju vara liksom, om det här är en konstigare, mer abstrakt bit, så får det vara så. Ja, visst. Vilket också är fantastiskt. Ja. Det är ju, men kommer du ihåg när du själv kände så här, nu är jag på väg in och gör någonting nytt här kontra det som jag började med, så som du sa när du faktiskt spelade mer singer-songwriter-aktig musik, att det fanns den brytningen mellan bara, vänta nu, jag var ju på väg att bygga upp någonting här, ska jag riva ner allting och börja bygga om det? Ja, det fanns både och liksom, men jag var så jäkla inte nöjd med var jag var någonstans, så det var inte så mycket musiken, för att jag lyssnar på allt möjligt fortfarande och gör, alltså just nu, alltså jag skulle säga att vi jobbar ju väldigt organiskt med elektronisk musik, så att det är mycket analoga instrument och vi spelar ju alltid allting så att säga. Så att för mig är inte, processen inte så annorlunda, men soundet kanske är det. Däremot så var det ju den här karriären som man valde att scrappa lite grann. Det kändes jobbigt, framförallt senare har det känts som att vänta nu, räknas inte de här, jag har gjort liksom 8 album nu och de första 2 är lite så här, någonting innan I Am hände liksom. Men den setupen jag hade då och den artisten som jag var i det sammanhanget var inte nyttigt. Det var liksom jag i fel format och mycket så här, jag kände mig så jävla jobbig hela tiden. För att jag hade för mycket idéer och liksom ville göra saker på mitt sätt och sådär. Och det fick jag höra rätt mycket också, så att det var inget bra.
Så att det var ju liksom lyckan på något sätt att starta sitt eget skivbolag och liksom börja driva det själv då. Det är ju nu 11 år sedan. Så nej. Men det är ju, jag har ju också eget skivbolag. Det är ju fantastiskt. Otroligt jobbigt också. Alltså ibland kan det bli så avis så här på de som inte som har något så här ett helt team bakom sig som hela så här, det här gör det här. Men samtidigt så om man är en sån person som hela tiden söker och du har ju verkligen ditt sound. Sen gjorde det och har kontroll över sina skapelser, då finns det egentligen ingen anledning att ha något annat skivbolag. Det kan man ju styra på så många olika sätt nowadays. Jag tror nog att man bara ska... Alltså du kan ju också se det från ett annat håll. Att vad fan vad stolt jag är att det började där, men nu har jag tagit mig hit. Liksom, Ja, men det är jag. Men jag känner också att jag håller på att förena de här världarna lite grann nu för att man kom lite full cirkel på något vis. Att det var väldigt viktigt för mig då, och projektet som jag började med då, att inte jag var jag. Liksom. För att det skulle på något sätt ta bort magin. Liksom. Och så det var någonting som jag sen har jobbat med och liksom återgälda mig själv för som artist då. Att nej men nu, jag ska inte vara rädd för vissa grejer. Men jag har liksom inte spelat gitarr på... Jag hade inte spelat gitarr på typ 10 år. Och den har stått där och tittat på mig bara så här ond. Oh no. Ja, och det var verkligen så här. För att när I Am fick någon form av genombrott så var det liksom många som... Aha, det var bara den här tjejen med gitarr som man sa då. För 10 år sedan, det var ju en väldigt vanlig sån. Ännu en tjej med gitarr som dyker upp liksom. Men nu tror jag inte det är så vanligt längre när jag tänker på det. Att man uttalar sig på det sättet. Nej, det tror jag inte. Jag hörde aldrig det om dig i varje fall så. Nej, men jag tror det beror på. men det kan ju vara att man känner så också såklart. Men jag menar, det är konstigt det där när folk ska sätta saker och ting i fack för vad det liksom, oavsett vad det är. Men framförallt så tror jag att det viktigaste är att hitta det elementet som man hör hemma i. Alltså som man känner själv så här, men här är jag och inom den sfären så är ju allt möjligt. Men jag menar, om man stöter på problem till exempel med diverse bolag, folk som man jobbar med och sen dessutom är solartist. Det finns ju det är så många spektra som kan gå snett och som gör att den vägen man är på inte alls känns soft. Ja. Och så jag menar det är väl också en fördel att man har jobbat länge för att man hittar så här. Det hade ju lika gärna kunnat bli så att du efter de 2 första skivorna bara så här, nej men nu blir det inte det här. Ja. Det här blev ju så fel så att nu vill jag inte ens hålla på längre. Och det händer väl för folk också. Det tror jag, definitivt. Ja, alltså alltså att kunna bygga upp sin egen plattform sådär, det är ju jättebra om man orkar med det. Liksom. Det kräver ju massa jobb som du vet, men också så här att jag har liksom fortfarande inget team så. Jag har ju några som jobbar på mitt skivbolag. Vi är ju Tvimk då som vi kallar det. Det är ju Claes och John. Som jobbar men de jobbar inte på skivbolaget utan de har sina verksamheter under det taket och sen så är det 2 personer till då, som jobbar med bolaget. Och det här är liksom att teamet som säger men fan det här är så jäkla bra, den biten av att ha ett team, det saknar jag. Även om alla är superpeppande, men vi är alla skapare liksom. Vi gör olika kreativa saker så att man kan inte vara de här ryggdunkande liksom. Och men precis. Och jag har aldrig haft såna heller, men jag vet inte. Du har haft det som jobba emot det. Precis. De bara nej men liksom jag har varit så lite inne även när jag låg på ett annat bolag var det indiebolag liksom. Typ. Vad nu det betyder. Så att jag vet inte. Jag tycker att det är grymt att ha sitt egen
skivbolag och jag är skitglad över vad det är nu. Och det var en lång resa till att komma till en punkt där det känns som att men det funkar ju det här. Alltså det är en verksamhet liksom. Det är inte jag som sitter och jonglerar med 10 000 bollar. Men du, jag tänker också på när det kommer till skrivandet och inspiration. Jag menar, du skriver saker med Claes också såklart. Men hur funkar själva... Är det du som sätter tonen när du skriver? Eller liksom kommer det... Spelar ni bara upp massa idéer till varandra helt konstant hela tiden? Har du någon speciell struktur? Ja, alltså när jag skriver själv då är det ju... jag sitter i min studio och oftast så jobbar jag med beats eller någon form av stämning och sen så melodi, text i den ordningen. Och så proddar jag därefter. Med Claes och när vi jobbar ihop då sitter vi oftast i varsin studio och gör det. Och sen så byter vi. Fan vad kul. Det är svinkul. Och nu särskilt för att nu är vi på något sätt... i början var det mer att vi satt och skrev tillsammans i ett rum. Och det kan hända. Men vi tycker båda att det är så tråkigt att vara i baksätet och sitta och vänta när den andra proggar. Och så. Ja, jag vet. Så... Plus den andra ska leta djur och så kollar man bak så sitter den andra bara så här. Bara, exakt. På. Och den känslan av att om någon inte fattar ens idé på en sekund så blir man ju lite så här kreativt impotent. Och tänker, nej fan det här var inget bra. Så att jag tror man måste få vara i sin värld liksom. Och ibland så kan det ju vara så att den ena har 90% och den andra 10%. Eller liksom, det finns ingen värdering i det. Och det tycker jag är så jäkla skönt. Att men vi är ett team oavsett och vi delar lika och sen gör vi grejer. Men med solo sen tycker jag det finns en härlig grej att bara göra det helt fritt och väldigt fort. Jag håller med. Speeden är ett måste. Det är ett måste. Den måste finnas där för att när man kommer upp på en viss marschhöjd så händer det saker. Ja. Och om man liksom lägger ner den och sen liksom låter tiden liksom sakta ner, då det är inget bra alltså. Det är det värsta jag vet. Ja. Då hinner jag börja tvivla på saker och så hinner jag... Ja, verkligen. Och sen så tycker jag inte heller att det blir lika bra. Nej. Alltså, oftast de gångerna det har blivit som bäst har det gått ganska snabbt. Ja. Det där är ju såklart olika för folk, men jag tror på liksom att hålla uppe en slags hastighet, och då behöver inte liksom, perfektion är ju någonting, det är sånt hittepå. Ja. För alltså, det ska ju inte vara slarvigt såklart, men det ska ju vara på samma sätt där, så att det känns som att man känner att det kokar någonstans. Ja. Så att det finns någonting, jag menar, och än en gång, det ska inte vara ofärdigt, men det där, det är otroligt fin kalibrering vi snackar om nu. Ja, det är det, men om man är också, att vara musiker är också ett hantverk någonstans. Och det finns ju massa olika sätt, det är kanske ett mossigt sätt att se på det, men det är den typen av musiker jag är. Jag kommer från en skolan där jag spelar allt och jag sjunger, alltså jag menar, det är roligt, jag är duktig på mina instrument liksom. Och då blir det, kan det ju bli slarvigt. Det låter fortfarande gött liksom. Sen så försöker jag bli modigare också med att skit i pitchverktyg och alltså man behöver inte tajta till saker. Nej, man behöver inte det. Nej, det är gött att det lever, för det är så himla sällan öronen får alltid för mycket av det här, alltså filtrade, och ögonen också hela tiden liksom. Så för mig, där jag är nu, så känns det jätteviktigt att saker får vara organiska. Men det där kan komma och gå. Jag har också gjort så här, alltså, jag vet inte, helt plötsligt kan man bara dyka sig in i någon sån här techno-värld och så är allting jättesyntetiskt liksom. Det får det vara, det är så. härligt. Man ska inte glömma att det är ett otroligt sväng i en trummaskin också. Nej, trummaskiner, jag älskar det. Särskilt de analoga då. Ja, det är det bästa som finns. Du, Jonna Li. Ja. Underbart att ha dig som gäst. Ja, du har helt fantastisk musik, och lycka till nu. Tack snälla Per, så himla roligt att vara här. Svinkul. Nu skiter vi där.